Och det enda som står, och det enda som egentligen lever i mitt nya hem, i mitt nya liv, är det faktiskt hon som bestämmer. Hon är moder dator, allas vår mor, den nya tidens centrala punkt. Korrigerar ditt centrala system så du passar in i tidens gång. För på avrättningscentralen råder tystnad och full kontroll. På avrättningscentralen spelar ingenting längre någon roll. Och den nya tiden, den kom ju så fort. Jag får inte gråta, det skulle de aldrig förlåta. För på avskötningscentralen råder tystnad och full kontroll. På avskötningscentralen spelar ingenting längre någon roll. Den nya tiden, den kom ju så fort. Mitt liv tätar fort förbi på en datakon. Mental, mental, mental. Tystnad och full kontroll. Walk it.